Stina är ju inte som andra barn. Hon kan ju inte sätta ord på sina känslor. Det är det som blir så smärtsamt för henne. Jag har en hemlighet. Vågar du höra den? Vad är det som gör en människa till en mördare? Ett val. Man känner sig berättigad att utöva dominans över en annan människas liv. Hon är död. Stina, vem är det som är död? Today is tomorrow. The joy and the sorrow. Om din dotter nu har sett honom så kan han naturligtvis ha sett henne. Don't tell your mom or see.